Där har vi den där. Då skrattar du eller? Nej, här. Kom. Nej, verkar lydig. Jävla lydig. Kom. Nej, skiten. Så, då ska vi se. Vilken jakt var det här nu då? Jakten igen, 2013. Det är mörkt nu. Ja, jag har ju för fan fullt upp med det jag håller på med. Har du en sovsäck eller skulle du ligga i min? Jag vet inte. Då ska vi se. Vad var det nu igen? Oktoberjakt 2013. Ja, ah, perfekt. Oh! Älgjakten, det är ju jag igen. Så här ser jag ut. Så sa jag sist. Nej. Jag ska inte jaga björn. Det var fint väder vi har. Jag kör ju som en jävla stölje. Jag har varit kvar i vägen. Just. Oktoberjakten 2013. Ja. Ser du den här då? Nej. Vad vi gör är att vi letar efter älg. Ska vi ladda då? Ja. Det gjorde jag faktiskt hemma. Stanna nu, nu är framme. Nu är framme så. Ja. Äntligen. Uff, säger han. Har man ingen stänkare? Jo, den är stänkaren är i bilen. Den står där. Hörde jag ett skott? Och det är sånt där vi ska hålla på och jaga. Eftersom jag är ifrån Stockholm och jag vet hur man gör eld, då ska man ha tändvätska. Här ska vi bo. Här har jag min kamrat. Min jaktkamrat. De håller på och mojsar i stugan. Och i den här stugan ska vi husera. Ja, men det brinner ju. Ja, det gör det. Det var en jävla fin liten kamin. Kan du lysa runt lite i kojan så? Ja, här bor vi. Titta. Kolla. Oj, här finns ju plats för fler. För fler. Ja, inte dumt. Men det var som mörkt ute. Normalt brukar vi ställa in en kylskåp ett tag för att det ska gosa till sig lite. Hur gör vi här? Vi ska ju gå igenom kartan om vi ska jaga imorgon. Det finns ju ingen karta på den här marken. Det ska vi inte. Skithuset har hoppet till bäckar eller hoppet till stegen. Koll på det blå. Skål och välkommen. Grönt. Jag har satt på min night vision här. Vet du vad den ser väldigt tydligt då? Ja, ja, den ser värme. Är vart något? Jag vet inte. Det är ju inte hos mig det vart. Nej, men jag vet att stället är väldigt varmt. Kan du inte öppna dörren igen? För nu är det ju för varmt här. Varför la du in mer för? För att vi inte ska dö av frost. Det här, jag refererar nu. Det här är min kompis Torg nu från fjällen. Han bor uppe i fjällen. Han ska visa mig norrsken. Han har gjort eld i kamin. Den ser ut så där nu. Jag skulle sova där uppe. Ja, det gör jag ju inte. Jag är ju onekligen här nere. Och dörren är öppen fortfarande.
God morgon. Morgon. Nu är det påklädning. Kläder ska man ha. Ja, vad mycket behöver vi? Jag vet inte, vad är det för väder? Det är ingen vind än. Då kan vi inte gå ut än. Långrör lär man ju ha. Långrör. Ett underställsjacka, tröja heter det. Tröja. När kommer Urban då? Urban kommer inte. Kompisen nu då. Kommer. Vad är det som händer? Ingenting. Vad är det som kommer att hända ikväll då, tror du? En låg liten gran. Ja, där tittade jag.
tillbaks nu. Nu är det slut för idag. Vad var det vi skulle ha, sa du? Slaktsup. Slaktsup. Nu skjuter man ju. Vad har vi gjort idag då? Ja, jakta älg. Ja. Fin dag. Jättefin dag. Lite vind. 3 upptag. Full train. Har vi sett någon älg? Vi har inte sett den älgen. Nej. Men vi har sett jävligt mycket snabba spår. Snabbspår har vi sett. Jajamän. Bajs. Det är gott nog gott att vi har sett en sån här grop. Runt grop har vi sett en. Mm. Vad ska vi göra nu då? Vad ska vi göra nu? Då går mot särskilt och jakta här. Jajamän, med stövaren. Stövartik, jäveln. Ja, men det tror jag blir bra. Jaja. Ingen rast, ingen ro. Ligga i om det ska bli något. Jajamän. Jaha, vad är på gång idag då? Nu ska vi jaka hare idag. Vad är hund då? Är det hunden? Asså. Ja. Men då drar jag. Då är du på din pass då. Ingrid ville att du skulle kolla vatten i en gulstapp och låsa grejer.